flygsektionen. Den stora frågan. Nej, de får då backa. Fantastiskt. Jo, nej, ja. Dra in fötterna så kommer de runt. Fantastiskt flytta maskinsektionen. Quarnevalen, läs KM, SU lärares klubbmästeri. Fantastiskt.
här kommer en... jättestor. Vad heter de här nu igen? Stjärnkryssare, tack! Vem är Visse? Jaha, det är hela katten här. Vad bra, Alice i Underlandet. Fantastiskt! Direktoriet har aldrig varit PK heller. Vi behöver Det var en bra dag.